Oj, San Björn, du blev just en svit. Jag tyckte att det kändes lite snålt med ett badrum, så jag tog en toa och ett badrum, så titta, med beams och fina skåp från 1400-talet. Oj, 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 och titta vilka fina, här kan man bygga kakelugnar och grejer. Vi går väl in i matrummet. Fina. Här är en liten soffa. Och titta här. Här är en egen liten. Här ska jag sitta och äta ost och dricka vin snart. Det är fan trevligt. Bredvid det här fantastiska skåpet som man nästan inte ser. Puss. Ora i tentativi di trovare un accordo con Haftar tra Haftar e Serraj falliscono e sembra proprio che l'assedio. Regolamento su MBS.it. MBS ed Enjoy. Voglia di.